Hej! Du lyssnar på fokus en podcast från magasinet Fokus. Här är vi igen. Jag heter Nina Solomin. Idag har vi en kulturpanel som består av tre magnifika hjärnor som varit med ett tag, men ännu inte blivit dementa. Vi ska prata om Benny Fredriksson, den framgångsrika teaterdirektören som jagades av ett skoningslöst drev och tog livet av sig. Vi ska prata om flockbeteenden i kulturvärlden och vad det var som egentligen hände under metoo-kampanjen som drog fram som en störtflod i många länder runt 2017. Det blir fler ämnen för panelen att diskutera också. Apropå aktivism så ska vi tala om klimataktionerna som tycks ta sig allt radikalare och kulturfientligare uttryck. Och från klimatskam till renoveringsskam. Vi kommer att prata om medelklassen och deras flotta köksöar. Vad heter den där Helen? hällen? Ippinjake? Teppinjack! Eller, Eller är det yakiniku? Det är en yakiniku, <laughs> yakiniku man kan laga på det. <laughs> Dessutom blir det diskussion om kultursidornas utveckling de senaste decennierna. Herregud! Kommer vi stå ut? Gillar du att lyssna på Fokus-podden så kommer du antagligen också att gilla nyhetsmagasinet Fokus ännu mer. Varför inte testa en prenumeration på Sveriges vassaste veckotidning om politik, kultur och samhällsfrågor? Gå in på www.fokus.se prenumerera. Där kan man ta en prenumeration för 50 öre om dagen under flera månader. Mm. Johan Hilton, välkommen. Tack så jättemycket. Om du var ett djur, vilket djur skulle du vara då? Jag skulle helst vara en hund, tror jag. Ja, det är klart. En stor hund, vän. du pratar med här. Ah. Ja, en, men skulle ah. du vara en stor hund, eller en liten hund? Nej, jag skulle nog vara en liten, förhoppningsvis lite jobbig hund. Också. Men vilken hund har du? Jag känner mig genast väldigt nära dig nu, Johan. <laughs> jag, jag skaffade jag, hund jag, förra jag, året. Jag, jag har två hundar, faktiskt. Den ena är en italiensk vinthund. Mm. Och en dvärgpudel också. –Vad heter De –De heter Inger och Pilar. Men skulle du vara en, en vad sa du, vinthund? Ja, italiensk vinthund. Ja, är du för... lite mer pudel? Va? Nej, det skulle jag nog faktiskt inte säga. Tyvärr är jag mm. nog lite mer vindhund. Aha. Ganska lat när jag får och tycker om sol och värme. Ja, mm. okay. Men nu är du ju in, inte något djur och inte en hund, utan Nej. du är kulturchef på Göteborgsposten. –Det är jag. Sen hur länge då? Sen 1 eh, april förra året. Faktiskt. Ja. 2023. Hur känns det? Det är väldigt, väldigt roligt. Det är så himla konstigt att återvända. Jag, alltså, det är klart jag, det är roligt i Göteborg! Ja, men, <laughs> precis. Nej, men, jag tillbringade i princip hela min ungdom i Göteborg, alltså studietid och så vidare. Och att återvända till en stad efter så många år, för det är ändå 14 år, eh, är så märkligt. För man tror att man kan stan och man tror att man vet var alla maktcentrum och liksom kulturcentrum och så vidare finns. Men det gör man inte. Utan allt hinner ju förändras och staden har hunnit byta identitet ett mm. par gånger. Nu befinner vi oss mitt uppe i liksom en uppgrävd stad med en form av feber liksom. Aha. Så, så att det, hela, hela staden håller på att byta ansikte och det påverkar även det som finns under ansiktet. skulle jag tro. Det blir lite Manhattan. Eh, det är nog kanske förhoppningen. Eh, arkitekternas förhoppning, jag är inte så säker på att man kommer gå i land med det. Nej. Men du, är folk. Är det roligare att bo i Göteborg? Är det folk är lite, snällare lite mer? att bo Aha. i Göteborg. Jag tror också att det möjligtvis är lite mer positionssjukt än, än vad jag upplever att, att ähm, Stockholm är. Inte minst i kulturvärlden. Men det är ju bra för dig då. Det är, det, då är det, Du är som det, en absolut. liten borgmästare där i kulturvärlden. <laughs> eller? På tiden kan man tycka. Mm. Ja, ja <laughs> Verkligen inte en dag för tidigt. Ja, du är ju inte här i kraft av att du är borgmästare i Göteborg utan, <laughs> och inte att du är hund, utan du har skrivit en otroligt intressant bok om Benny Fredriksson. Vad alltså man bara slukar den. Jätteroligt att höra. Tack. Och Den har du hållit på, den kommer ju nu i dagarna, men hur länge har du jobbat med den? Jag påbörjade faktiskt den precis efter att jag hade färdigställt arbetet med min förra bok, via Orlando, som handlade om saken på Pals i Orlando 2016. Så att det var hösten 2020. Mm. Och det var då som jag tog kontakt med Benny Fredrikssons enka ann Sofie von Otter. För att sondera terrängen lite grann. För jag hade fått den här idén i ett samtal med en kompis. Där vi just pratade om hur tragiskt det var att denna man höll på att förvandlas till någon form av presshistorisk fotnot. Och där mycket kom att kretsa kring publiceringarna snarare än vad han faktiskt hade gjort med teatern och Stockholms och svenskt kulturliv under närmare två decennier. Vi ska prata lite mer om det, men först mm. ska vi plocka in eh, till vad blir det nu, höger, vänster, mitten. Om Typisk, mitten ja. Typisk mitten. I <laughs> mitten får han, sitter Mikael Tim Välkommen. Tackar. Kan inte du presentera dig själv? Du har så många saker, du har så många strängar på din lyra. Ja, Det beror på att jag är så gammal, så jag betar av Asha. det i området men Nu håller jag mest på med film. Jag producerar och regisserar två dokumentärfilmer och jag har skrivit manus till en spelfilm. Och vid sidan av det så gör jag lite essäer, sysslar mest med antikens teater för tillfället. Men du har ju många år bakom dig på eh, Sveriges Radio. Mm, mm. Teaterkritiker, och litteraturkritiker och kanske konstkritiker också. Danskritiker, musikkritiker. Ja, Dans. mm. name it! Har du Nästa. varit matkritiker? Ja, då. Det också? <laughs> Om du var en maträtt Mikael, vilken mat skulle du vara då? då? Det tycker jag är en så djup personlig fråga. Jag håller mig till djuren istället. Så det ska vara en snöleopard och den förekommer nästan aldrig på matborden. Nej, nej, nej. Snöleopard på grund av att den är så snabb? Eller så fläckig? Att den har ut så uthållig. Den vallar omkring och träffar aldrig någon. Var tredje år träffar en möjligen någon under fem minuter. Och sen försvinner den igen i en väldigt karg terräng. Och det där tror jag till och med att jag råkade se en dokumentär om detta. Vad sen, intressant. Ja, och jag har inte hunnit diskutera med någon snöleopard hittills. Vi har inte träffat någon. <laughs> Nej, men, om, tre om tre år kanske? Tre år. Jag återkommer när jag har <laughs> Ja, eh, Torbjörn Elensky, välkommen. Tackar, tackar. Libretto, librettist, författare, kulturskribent och vad mer? Jag brukar alltid bara säga författare, så det liksom omfattar allt ja. annat. Liksom, på något sätt. något Jag gör vad som helst som dyker upp. <laughs> Precis, ja, Precis, Hoppa på. Allt som är bra betalt? Mm. Nej, allt som, är... allt som är dåligt betalt. Ja, snarare, ja, precis. Allt som innefattar en penna eller tangent? Ja, precis. precis. Ja. Mm. Om du var ett djur då? En havsutter naturligtvis. En havsutte. ja. Ligga på rygg, flyta och äta skaldjur. Mm. Det låter perfekt. Jättebra. Jättebra. En sån här liten gullig utter som finns Kaliforniska kusten med. Ja, ja. Ja, gullig. Ja, har jag talat med. Ja. Mm. Okay. Du är väldigt gullig. Eh, Okej, okay. men vi ska prata lite allvar och inte bara flamsa. Johan Hilton, din bok heter ju Den sista teaterdirektören berättelsen om Benny Fredriksson som ju var uppväxt i ett arbetshem, kom mm. från Midsommarkransen, Hägersten i Stockholm. Eh, mamman var alkoholiserad, det var skilsmässa, de var typiskt arbetarklass. De bodde... Jag tänkte på det, alltså, gud vad litet de bodde. Du har det i boken, 32 kvadrat och hur många barn? Det är då en familj på fyra. Ja. Och jag tror faktiskt inte att man inser riktigt hur litet det är förrän man faktiskt kommer in i den här lägenheten. Att fyra personer bodde där, Impå varandra, så pass sent ändå. Har du varit tidigt, där? Den? Ja, den finns? Den finns, lägenheten finns kvar på Midsommarvägen. Den eh, ägs numera, åtminstone gjorde den då, det då, när jag besökte den av en ung konsult, vilket väl också säger lite grann om vad midsommarkransen är för område idag. Han var ju klassresenär av stora mått, mm. kom ifrån en väldigt enkel och framförallt intellektuellt väldigt karg bakgrund. Mm. Men genom att han gick i samma skola som en kille som hade föräldrar som mm. var lite mer intresserade av litteratur och kultur så hamnade han på en teaterföreställning och på den vägen blev det. Han, mm. han var ju en väldigt talangfull person själv eh, och måste ju på något sätt här bara sätta ett halmstrå mm. som han Um, räddade sig med. Ja, precis. Han hade ju lite olika vänner då. Han hade ju framförallt sin kompis Per eh, från späd ålder och vars pappa var rektor och mamma var, var adjunkt. Eh, så så att han hade ju lite olika sådana öar nästan, kan man väl säga, som, som, som drog in honom i det här. Typiskt maskrosbarn. Ja, det skulle jag verkligen säga att han var, faktiskt. Och med en ganska tidigt, ganska färdigformulerad vision om vart han ville ta vägen. Han ville uppåt. Och han ser till och, och, att jobbar häcken av sig, helt enkelt. han blir skådis. Ja, det, ja, det är teatern som är hans kall, han blir skådespelare, han blir regissör. Han jobbar jämt. Mm. Det gör han. Det intressanta där är ju det här då liksom mötet som man har med Stockholms stadsteater under tidigt 70-tal. Han är bara 13 år när han ser föreställningen Tillståndet av Bengt Bratt och Kent Andersson på Stockholms stadsteater. Och det är ju sån otrolig kraft som den, den här föreställningen drabbar honom med. Så man kan väl säga det att den kvällen som han går in genom de där portarna, man kan säga att han gör det och aldrig mer kommer ut därifrån igen. Han blir bergtagen av det här. Eh, börjar tidigt söka sig, också alltså, de mindre uppgifterna på teatern, så att han är statist och inte minst så, så är han vaktmästare. Och förmodligen också den mest entusiastiska vaktmästare som den här teatern någonsin har haft. <laughs> därför att han in, han, han drar igång applådåskorna efter varje han föreställning. Salongen, ja. Han sitter i salongen. Och så ropar han ”Bravo! Bravo!” Och så applåderar han. Eh, och det här blir nästan då lite genant till slut för, för den här som spelar. Så att Helge Skog, skådespelaren, säger till Benny Fredriksson att det ser inte jättebra ut. Att <laughs> vaktmästaren ställer sig upp och liksom drar igång de här stående ovationerna. Så han ber honom att hålla nere. Där. Eh, och nästa föreställning så hör han återigen då Helge Skoog hur någon Bravo, Bravo drar igång de här applådaskorna. Och då har Benny Fredriksson gömt sig bakom gradängen så att han inte syns. Men han drar ändå igång de här applåderna. Så det säger någonting om vilken relation den här pojken har till teater redan från början. Han verkar ju ha varit, eh, alltså haft många goda relationer med människor. Mm. Och han had, han had, så hade han också den här drivkraften, och när han kom upp sig och blev först teaterchef på Stadsteatern och sen så småningom vd över hela tjottabangen, mm. mm. eller man ska säga. Hela, hela huset. Ja, närmare ja. kulturrusset. <laughs> kulturrusset, Exakt. Då, Eftersom att han själv har en sån arbetsdisciplin så driver han också på andra. Mm. Och han... Jag vill också en sak som blir väldigt impopulär. Han får um, en del också väldigt väletablerade kulturpersoner emot sig som mm. jobbar i huset, Susanne mm. Osten och Marianne Lindberg De mm. För att han vill, till exempel vad det gäller Susanne Osten lägga ner, eller snarare skära i hennes budget för Unga Klara, som ju är hennes bebis. Ja, eller kanske snarare till och med kopplat ett fastare grepp för att, om, om Unga Klara, som ju alltid har legat inne som en liksom, lite fritt flytande ö på Stadsteatern i egenskap av en form av frigrupp inom institutionens ramar. Och eh, han har ju andra också, han har ju andra planer för barn och ungdomsteatern. Unga Klara har ju under många år de har gjort fantastiska föreställningar först och främst. Men man har också gjort föreställningar som kanske inte varit riktigt så noggranna med ungperspektivet som Benny Fredriksson och, och flera andra i huset vill. Så att han vill ju dra igång en barn och ungdomsverksamhet, framförallt i Skärholmen. Och det, där blir ju den här klaschen mellan... mellan alltså det, är ju, det, är ju, det är ju en fejd som nästan är legendarisk i svensk teaterhistoria. Mm. Just därför att den är så. Den blir väldigt blodig. Och det är väldigt intressant att prata med Susanne Osten än idag. För hon blir fortfarande... Hon är fortfarande väldigt Hon är fortfarande um, arg på honom? Uppslukad. Ja, det är hon. Vad som jag tycker är intressant med honom är ju också att han han kommer ju där han kommer ifrån. Mm. Hans fokus är ju att det här ska vara en teater för folket. Mm. Mm. Även sådana killar som han mm. som växer upp i hem helt utan mm. böcker, helt utan teater. Det ska vara så låg tröskel mm. så att de barnen ska kunna växa mm. upp och, och även som barn mm. få tillgång till, till bra kultur. Och, om jag minns rätt i din bok så beskriver du hur han ville till exempel flytta en föreställning på Unga Klara till Stora scen för ja. att fler skulle kunna se. Och Det är ju både en budgetfråga ja. men också liksom, så att säga, ett mål om att fler ska ta del av det. Och det var inte populärt. Absolut, men saken är ju, jag tror att Susanne Osten skulle ju aldrig säga att, att hon vill, vill höja trösklarna, trösklarna in till teatern. Utan vad det nog snarare handlar om det är hur man värderar vad ska man säga, den konstnärliga integriteten. För Susanne Osten har ju alltid varit en avantgardist och hon har alltid, alltid beskälats av, vad ska man säga, konstens uppgift. Och att den går före allt annat, den går före för mark, alltså så här försäljning, den går före beläggning. Vill hon spela en föreställning i ett rum som hon har tänkt sig ska spelas i det här rummet så går det kanske inte jättelätt. Att, alltså så här, det är inte jättelätt att få henne att ändra den visionen. Som, och med Benny Fredriksson så var det ju så att han flyttade ju föreställningar lite mellan olika scener. De som gick väldigt bra på mindre scener flyttades upp till stora scenen. De föreställningar på stora scenen, även om det var väldigt sällsynt, undrar om det hänt någon gång, men, men skulle kunna flyttas ner till den mindre scenen. Eh, så det är delvis, men sen så är det ju, det är ju en personkonflikt också. Men, men det, är, det är i mångt och mycket de här två hållningarna som står mot varandra och pågår länge. Och som dessutom blir, dels i segdragen och med tiden också, ganska småaktig faktiskt. Eh, till slut så berövas ju till och med då Unga Klara sitt eget namn. Så att man får hyra det namnet utav, av utav Stadsteatern. Så det är en mängd olika märkliga turer i den här, i den här konflikten. Men sen är det ju också, vad gäller det här andra då om att, om att få in publiken på teatern, så är det ju också så att under den här tiden, och det är en process som påbörjas före Benny Fredrikssons chefsperiod, det är ju neddragningen av de fasta ensemblerna och det större bruket av frilansar. Och Benny Fredrikssons bidrag till svensk teater kan i mångt och mycket sägas vara den här breda repertoartanken. Att han vill införa repertoarteater på, på Stadsteatern och det innebär då att man spelar olika föreställningar så länge det finns publik för dem. Och eh, föreställningarna som går bra får fortsätta gå och föreställningarna som går mindre bra eh, plockas snabbt bort ifrån från repertoaren. Precis, så det, det, för att sammanfatta. Han, han har en vision. han... Jobbar som tusan. Han, han trampar också på vissa tår. Det är mm. väl nästan omöjligt att inte ja, göra det, gör det, det om det gör man det. har den här visionen mm. och det här målen. Han eh, kommer ju upp sig, får den här flotta positionen. Han gifter sig också med en kvinna som väl är väldigt adlig. Mm. Ja. Ann-Sofie von Otter. Exakt, operasångerskan. Ja. Och skaffar sig fiender. Sen inträffar metoo. Eh, ja. Mm. Är det så att hans fiender i huset ser ett, ett tillfälle att kunna störta den här teaterchefen som de har ett horn i sidan till? Det finns väldigt mycket som tyder på det, ja. Jag, ja, det, det skulle jag säga. Det som händer under eh, metoo i Sverige, det är ju att eh, det är oerhört många viktiga processer som är igång samtidigt. Eh, inte minst så den här publiceringen som Svenska Dagbladet gör med tystnadtagning där Kvinnliga skådespelare går ut och vittnar om händelser som man har varit med om under sin karriär. Det är anonyma vittnesmål och framförallt så anonymiseras alla gärningsmän. Så man kan säga där, det är att de här gärningsmännen, eller vittnesmålen om gärningsmännen bidrar till att synliggöra en, en, tafsanden och översitteri. Ah, tafsanden, översitteri övergrepp, eh, regelrätta sexuella trakasserier. Men en, men en form av kollektiv erfarenhet ändå, får man ändå säga. Eh, och som ju får ett enormt genomslag. Eh, och som sedan drar igång en, en rad andra sådana, liknande processer. Eh, och det skulle jag säga, när man pratar om ITR så pratar man i hög grad fortfarande väldigt mycket om det som sker i medierna, men man måste ju också komma ihåg att det här drar igång andra processer också. Eh, som är viktiga och som synliggör och, och eh, får människor att inse att man ingår i ett, i, kanske i ett större sammanhang. Det som sker är att i en vad ska man säga, i, i, i en grupp som frigör sig ifrån den här tystna tagning, så, så finns det ett antal, ett nätverk som börjar ringa runt till olika personer som har varit på Stadsteatern eller som har mer eller mindre eh, bra, goda erfarenheter av Benny Fredriksson. Och eh, det med frågan, har du något på Benny? Och ett antal personer, ett 40-tal, lämnar sina vittnesmål. Andra gör det inte. Det finns en skådespelare, till exempel Alf Karlsson, eh, som hör av sig till Benny Fredriksson när, de, när han blir uppringd och säger att de, nu, nu är de ute efter dig, Benny. Just det. Um, För de pressar ju också folk. De, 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 de liksom försöker få folk att skaka fram. Har du något? Ja, men uh, kan du inte komma ihåg något? Det är väldigt bråttom. Det är väldigt Och bråttom. Man känner, jag tycker det är intressant i din bok så beskriver du pressen också som de här människorna känner. En skådespelare, Steve Kratz heter han va? Kratz, ja. han, han har absolut ingen incident att berätta om. Jo, fast han, han, har, han, han lockas på något ja, sätt. Men, han, alltså, han har incidenter, det har, ah. han ju, det, är, det har ju många i huset. Det har ju varit ett jättehögt arbetstempo. och, mm. och kratts igen av dem som, som, eh, som har varit sjukskriven för utbrändhet. Och så vidare. Var, var han, men, men han... Inga nej, sexuella nej, alltså, trakasserier? Nej, absolut inte. Och heller inte, inte några sådana erfarenheter som han vill liksom placera in i det här fallet. Eh, han har ju alltid kommit till slut överens med Benny Fredriksson. Ja, han har tagit upp det. Ja, precis. Så att han, men han känner ju då, berättar han i boken, eh, den här dragningen. Att, att, eh, att, att lämna sitt bidrag till, till det här, det som då kommer att bli kölhalningen. Men bestämmer sig för att inte göra det. Och jag har pratat med flera andra eh, som har liknande erfarenheter, men alltså också med sådana som då lämnar bidrag till, eh, till insamlingen av vittnesmål och som ångrar det. För Förhoppningen är ju, det säger alla som jag har pratat med, är ju att man ska, man vill ju få igång en granskning av Benny Fredriksson. Men det som sker är ju mer eller mindre att de här berättelserna publiceras rakt av i Aftonbladet. Mm. Okej, okay, okay. vi har två gäster till här som har suttit och lyssnat. Det är kul att lyssna det är, ja, det är jättespännande. Men jag tänker så här, jag skulle verkligen vilja prata om det här med metoo. Hur upplevde, hur upplevde ni metoo 2017? I november drar det igång, va? Eller hur? I november. Mm. Ja, sen ja, precis hösten. Det har pågått i USA tidigare. Weinstein är i oktober 2017. Mm. Ja. Och sen sprider det sig. Ja. Och i Sverige så, så börjar det här sättas igång sen hösten. Mm. Är det någonting ni ens noterar? Det liksom? gick inte att undvika hur, att hur var det. Berätta, beskriv, hur var stämningen tycker du Torbjörn? Alltså jag jobbar ju själv hemma. Jag tror att det är annorlunda om man är på en institution eller redaktion. Då känner man väl av den typen av stämningar. Mer, när man sitter själv hemma och bara läser eller träffar kompisar som man med det Då får man en distanserad bild av det. Jag har en känsla av att det var, det var mycket bra. Som hände säkert. Men också en del där man tappade kontrollen som i fallet kring Benny Fredriksson. Och en del andra fall. Där man på något sätt. Äh, någon sorts äh, ja, drevmentalitet äh, drog igång. och Folk så att säga, ville verkligen vara med i det här laget. Liksom. Jag tycker det är intressant också, Mito, För jag menar att det har hänt någonting. Som kanske har delvis med sociala medier att göra. Men inte bara sociala medier. Eh, och som påverkar både vår offentlighet och politiken och som ledde till att under de senaste 10, 15, kanske nästan 20 åren så har det varit den ena efter den andra, ganska inten, inte bara i Sverige, ganska intensiva, så där, ofta ledarlösa rörelsen. Från Occupy Wall Street och We Are The 1% till eh, Refugees Welcome, som det heter på svenska. Eh, och jag tror att det finns lite annat där också. Bara en känsla av att, att politiken, eller vad ska jag säga, det är som att politiken inte räckte till och man liksom gjorde, det blev såna här märkliga rörelser. Och det i sig tycker jag är ett jätteintressant fenomen, för jag tror att det hänger ihop med, i andra änden då, populism också. För det är lite samma andas barn att det ska vara liksom sådär, nu kommer vi, vi som är folket eller vi som är de rättfärdiga. Och vi ska ställa, vi ska göra ordning här. Och um, vi får se, det, det där, den här fasen är inte slut än riktigt. Det kommer nog fler sådana där uh, MeToo har Refugees... Eller vad heter det? <laughs> Jag blandar ihop allihopa. Refugees Welcome och så vidare. Uh, och det kommer ju fortfarande mer populism av olika slag till höger, framförallt, men även till vänster uh, i viss mån. Ja, du menar att det är samma det är en, egentligen, Ja, flott det, är någon det, är liksom ja fast det är någonting som har hänt flott. med offentligheten och, och politiken och som, som ja. ännu inte har liksom sin uttolkare riktigt som har lyckats förstå hela... Det finns ju massa som har skrivit intressant om olika aspekter av alla de här grejerna. I Sverige och framförallt amerikaner förstås. Men det finns ingen som riktigt tycker jag har fångat liksom hela dynamiken i det här skeendet med den förändrade offentligheten och politiken. Äh, ja. Därför att en, en grej som verkligen slår en när man går tillbaka för att se vad som sker den här hösten, det är hur oerhört fort det går. Mm. Att det finns inte riktigt, som jag upplever det, riktigt tid för... Det finns ingen distans riktigt. Och man gör delvis också publicistiska val som man inte skulle... Det, det är alldeles uppenbart i efterhand. Att man, att man gör, gjort publicistiska val som, som man inte skulle ha gjort annars. Men, men att till exempel, som jag gjorde, sitta på Kungliga biblioteket och se de här gamla Aktuellt och rapportsändningarna och se hur man rapporterar om det här fenomenet och samtidigt till exempel rapporterar om ett personalärende på Sveriges Radio som då gäller en, en, en kvinnlig eh, radioprofil. Som om det hade någon form av eh, allmän intresse. Det Aha. är faktiskt intressant. Just, att, det skulle man aldrig gjort annars. Nej, jag kan inte påminna mig nej. något annat sammanhang. Där du Men det blir inramat då? I, det är, det, det är, det vis... det, det, det är grej som säkerligen alltså, jag menar, så tabloidmedier och så vidare skulle, skulle det. Ha, ha rapporterat om. Men jag väldigt svårt att se ett Rapport skulle göra det i ett annat sammanhang. Faktiskt. Mm. Ja, Det är intressant. Jag tyckte ganska tidigt faktiskt att det var, att det var någonting otäckt i det här. Flock, det, det var nästan som en slags hypnos. Jag tyckte, jag tyckte att det var obehagligt för att alla dessa otroligt trevliga, välartade, eh, bitvis präktiga kulturkvinnorna och männen som jag har i mitt flöde, men framförallt kvinnorna som jag har i mina sociala medier så här, Det var liksom för många av dem som älskade det här, som gick igång på det här raseriet. Det var som att det var liksom en härlig... Liksom Livsandarna vaknade lite av att av att få vara arg äntligen. Ehm, och det kan ju hända om man själv har blivit tafsad på sådär att det liksom finns någon typ av hämnd och det är liksom härligt och äntligen mm. så nu ska det liksom bli förändring. Men, men det var också någonting eh, otäckt i det tyckte jag. Men det Gans fanns ju en tidigt. frigörande effekt i att man äntligen pratade ja. öppet om ja, det. på det, det ett var sätt väl det som var ja, katarsiskt. Ja, ja, precis, exakt. Precis. Jag nog att, att, men raseriet, alltså det var mm. ju någon slags blod. Mikael Tim säger. Ja, det är som franska revolutionen, revolutionen äter sina barn. Och, eh, redan när metoo började, och man kom med rapporterna i New York Times och så, här, så tänkte jag på det, där, för att det finns ju två faser av revolutioner. En som är mentalitetsrevolution, det vill säga att man ändrar tankesättet. Man upptäcker att jorden är rund och inte platt. Och I det här fallet så upptäckte man ett problem och redan med det så anslöt sig många människor, det var lätt att identifiera sig, tanken var ganska klar om förtrycket mot kvinnor. Den andra fasen är den exekutiva revolutionen, det vill säga där den förändrade mentaliteten, ska, efter den så ska man ta beslut om att ändra mm. organisationen och personfrågor och annat sånt där. Och då börjar ju striderna. Så man kan säga att metoo, första delen var ju naturligtvis helt Intressant, och kommer säkert att värderas som en, en, mm. ja, som en förändring av det mentala landskapet. Andra delen är ju precis klassisk, alltså. det var inte svårt att tänka sig att det där skulle tillämpas på olika områden inom privata företagsamheten, inom kulturen naturligtvis. Och teaterchefer är ju det närmaste vi har vd där, mycket mer än museichefer eller mm. förlagschefer. Och teaterchefer är exekutiva, de har personfrågor, de har ekonomi. Och fallet Benny Fredriksson är ganska tydligt när han liksom ställer sitt vart mot Susans Ostens försök att göra modernistiskt liksom teater mm. som inte alltid har med barn att göra. För övrigt, så måste man ju som chef <laughs> bestämma det. Alltså. Så Jag tyckte det var ganska lätt att förutse. Jag blev inte det minsta förvånad när eh, jakten på Benny Fredriksson gick. För han var ju, i och med att han var en stark chef. Och starka chefer är ju bra så länge de är framgångsrika. Det var ju massor som tyckte att Ingmar Bergman var en, var en jobbig person. Men han var väldigt framgångsrik som chef på Dramaten. Och han hade ju man är kanske klokare att få med sig personalen också eftersom man var en slugperson och sådär. Men när det börjar gå dåligt och när det börjar bli för mycket på den andra sidan, då faller ju allt väldigt snabbt. Det var väl du som sa att det gick väldigt fort det är typiskt för sådana här revolutioner. Om man tittar på den franska, hur fort går det inte mellan ett sammanträde i en kommitté till att den personen som tagit upp en fråga två månader senare är avrättad. Mm. Jag tycker att det faller precis till någonstans. Det första, Johan, det första vi vill säga här, det är ju att det är faktiskt uttalat i fallet Benny Fredriksson. Det är ju det här att man vill ta nästa steg. Alltså så här, nu ska man ställa folk till svars, nu ska man utkräva ansvar. Och det, så det, här, det är det som är själva idén med hela den här insamlingen av För För allergi ju tiden på Sergels Ja, alltså. lite så. Sen mm. det andra, eh, som faktiskt är väldigt viktigt i det här fallet att, att till, tillägga. Det är att Benny Fredriksson var inte teaterchef. Längre. Han hade inte varit teaterchef sedan 2013, det är alltså fyra år tillbaka i tiden. Den som var teaterchef nu var Anna Tacken och hade varit det under en längre period. Eller ja, längre period, i tre år i alla fall. Den första eh, teaterchefen hette ju Erik Stube och gick efter ja, just det. inte mindre än ett år. Ja, precis. Ja. Precis. Eh, så att redan där så är det händelser som ligger långt tillbaka i tiden och som inte nödvändigtvis säger någonting om arbetsklimatet på Kulturhuset Stadsteatern. Och, det, det är, och när man börjar följa de här historierna som jag har gjort så är det just omstöpningen av Stockholms stadsteater. Det är de första åren då Benny Fredriksson är en ovanligt, eh, vad ska man säga, hår, en chef hårda med hår, väldigt hårda nypor under de första åren. Mm. Därför att det är nödvändigt för att han, som han ser det, då, för mm. att förverkliga sin vision. Mm. Det här är någonting som kulminerar runt 2012 då hela fackklubbens eh, styrelse avgår och man får föra förhandlingarna centralt. Men därin, därefter infaller en förändring i Benny Fredrikssons ledarskap. Så att, hur man än vänder och vrider på den här, eh, de här uppgifterna som kommer fram i Aftonbladets eh, så kallade granskning, så är det daterade uppgifter på många plan. Det där var ju typiskt att eh... Aftonbladet i synnerhet, men även andra medier som du nämnde också, SVTs nyhetsprogram, där var det mm. Rapport? Mm, det var aktuellt tror jag. Aktuellt. Men, men, men när man tummar så, ja. på de sedvanliga publicistiska ja, reglerna man mm. håller sig till mm. helt enkelt. För man, Det är en känsla av att man dras med. Eller att man gör andra val helt enkelt. Ja. Alltså vad man bedömer är, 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 allmän, är intressant för allmänheten. Men det är ju just det där stadiet där mentaliteten mm. övergår exekutivt. Och det sker ju först, precis som det under franska revolutionen, där sångerna föregrep de politiska besluten. Det finns ju samlingar av de sånger man diktade. Pressen fanns ju inte då. Alltså sångerna var den snabbare kommentaren. Och naturligtvis går media fortare än andra. I vår tid så är det tidningarna. Så att det först skulle hända där gick också att förutse väldigt väl. Alltså. Benny Fredriksson hade ju Ändå flera... Han hade hårda nypor. Han, det, var, folk tyckte det, det var tufft också att vara anställd där. Han ställde höga krav och så vidare. Och han la om scheman och på ett sätt som var oortodoxt. Eller i alla fall bröt mot tidigare mer bekväma arbetsvillkor. Och så. Men han hade ju också människor som verkligen gillade honom. Som hade fått positioner och som verkligen såg hans liksom, storhet. Jag jag har... Varför trädde inte de fram? den här hösten 2017. Det var, det var en kille som försvarade honom, det var och, heter han Debattchefen Johan han skriver och, och ett Och, ja, och Gerhard för ja. också. Fack, fack som, som får avgå. Som för för att han ja. har, han, allt han har sagt är att Benny Fredriksson är en relativens kille. Han, han, väl, han, väljer, nej, han, han, har, han har likat en status som, som eh, nyanserar han bilden. Han har likat en han, status? Han, ja, och, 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 och blir, blir så att säga där. out. Eh, nej, han avgår själv. Men just vad gäller det där med att folk inte trädde fram. det är man, man, det finns naturligtvis liksom, alltså en väldigt uppdragd kultur, eh, så, eller så här, stämningar, under just den här tiden. Men sen får man ju också sätta det i, i perspektiv mot att de här anklagelserna är oerhört hårda. De har framförts av Aftonbladet. Man vet inte helt enkelt inte. Är det någonting som metoo har visat under hösten så är det att i lugna vatten simmar ibland fula fiskar som Harvey Weinstein och ett gäng andra. Eh, så det gör ju också att människor vill ju naturligtvis inte. En vecka tidigare har jag att man måste alltid tro på den som vittnar. kan man ju inte säga att det gäller alla utom Benny Fredriksson. Sen finns det också eh, det här perspektivet, återigen, då att, att de här anklagelserna måste utredas. Och människor väntar ju lite grann också för att se vad den här utredningen ska komma fram till. Aha, man vill inte riskera sitt nej, anseende? Ja, ja. Nej, men det, ja. nej, men det finns, det finns, mm. olika, det, det finns mm. flera olika motiv som samspelar här, skulle jag säga, till att man kanske inte träder fram. Eh, det olyckliga i sammanhanget är ju att den här utredningen, den ska ju först göras internt. Men sedan blir protesterna så kraftiga mot det så att då lyfts den ut på en extern aktör, en, en konsultfirma, som då i sin tur börjar intervjua människor och där allt fler bara anmäler sig för att de vill vittna. Och det gör att den här utredningen drar ju ut en hiskelig det drar ju hiskeligt på tiden också, den pågår ju under tre månader. Det är ju först fram till dagen, dagarna före Benny Fredrikssons död som den börjar liksom få konturer och man kommer fram till ett resultat. Och det är ju just då att det inte finns något belägg för anklagelsen om att Benny Fredriksson skulle ha tra sexuellt trakasserat eller varit kladdig eller varit förgriplig. Liksom. Alltså på, eller på, på, på uppmanat en, en skådespelare nej, att göra abort. Nej, nej mm. exakt. Så det är intressant, inte sant, men det är det Aftonbladet går ut på löpsedlar ja, ja, precis. Ja. precis. Ja. Torbjörn, du ville säga något? Det där med att träda fram är svårt. Jag tycker att Johan gjorde fantastiskt som vågade göra det. Och som Johan Wifelt, debattchefen på Kulturhuset. Uh, och Han jobbar ju nu privat företag och inte i offentlig kultursammanhang längre. Om det har med det att göra är det ingen som vet. Jag, för det som jag själv har upplevt också i många sammanhang när man har varit inblandad i diskussioner och städer och varit kontroversiella ämnen på olika sätt. Det är, att det är väldigt vanligt att folk kommer fram till en på middagar och mingel. och <kör> träffar och säger “Ja, ah, det var jättebra det du gjorde, jättebra, ah, jag håller verkligen med dig”. Men de gör det inte offentligt. Så Det, det, det är någon sån här underlig grej. Jag vet inte om det är för att man vill säkra så man har liksom Ja, försäkrad ja, åt alla håll eller ja. om det är för att man är opportunist i stunden då när man träffar någon och sånt där. Men, men ja, det, men det finns också det, det, trycket är oerhört trycket hårt är oerhört idag. Hårt. Därför att det kommer ifrån två håll och det, det är väldigt tydligt i just det här fallet. Det kommer ett ifrån liksom, mm. en, en, en etablerad så att säga, mediekultur och sen så har vi också de sociala medierna. Som... Ja, det är ju när de samverkar som det blir fruktansvärda Precis. effekter nu för tiden. Gång men, på gång. Liksom. Det, det, har ju, jag, under, det, har det har ju också någonting att göra med oss massproduktion psykologi, för det finns ju många andra exempel mm. under historien på sådana här förändringar med demokratin och annat. om man antar att du jobbat någonstans på en tidningsredaktion eller på en teater och du har aldrig tänkt på det här med kvinnofrågan och metoo. Mm. Plötsligt talas det som du ändrar åsikt och tycker att det är sympatiskt. Vill du två månader senare bli tillfrågad komma på att ändra åsikt igen tillbaka, då förlorar mm. ju... Alltså, man Du vill den... inte ändra åsikt i grunden, man pratar om enskilda fall. Nej, men, låt mig fortsätta. Mm. Därför att då är det inte sakfrågan utan din egen identitet som står i centrum. Eller hur du kommer att bli kritiserad av dina vänner för att du vinglar fram och tillbaka i en viss fråga. Och därför ligger man lägre i det skeendet. Alltså, jag tror det är ganska vanligt. Vill man koppla tillbaka historien så finns den här berömda dialogen med Sokrates när han säger att alltså, gör man någonting gott så sker det egentligen mot, mot ens vilja. Alltså Den inneboende viljan hos människan är att anpassa sig, skulle man kunna säga med en modern tolkning. Mm. Och därför träder man inte fram. Det betyder inte att de är onda, men det finns en slags masspsykologi i det här som gör att år efteråt, som i din bok, så ser man strukturen. När det pågår så upplever man själv att man står i centrum. Proust säger någonstans på slutet av sitt liv, när han går till en fest, att alla han träffar tycker att de har en absolut ändrat åsikt. Eh, om en viss om en, om en politisk fråga. De tycker att det är världen som har ändrat sig. Alltså. Men proffs som kommer utifrån träffar dem på nytt. ser att de har totalt byggt åsikt i den ena frågan efter den andra. Men för dem själva så tycker de att det är världen som roterar. Och så tror jag att sådana här metoo fungerar. Men är det så att det egentligen bara är eh, människor med typ Ja, men som har typ asperger eller något sånt, som, som faktiskt ställer sig upp och försvarar obekväma saker. Och de allra ha. flesta då, som vanliga normmänniskor då, eh, helt enkelt går med flocken. Att, man, att, man är, att, att vi är alla rätt så mjukryggade helt enkelt. Jag tror inte man måste ha asperger, fast det finns ju, kan väl underlätta, men man måste ha förmågan att liksom hålla sig fast i någonting, i någon sorts princip och sånt där. Det och det är inte ett... det lättaste, man framstår ju nej. lätt som konstig. Liksom. Mm. Ja men man kan ju också bli ett högt pris. Visst, visst är det väl någon av de här kända skådespelerskorna runt Benny Fredriksson som först vill gå ut mm. och försvara honom. Är... Och sen backar, för hon känner bara såhär, nej jag kan inte nu, jag det... kommer bli i, i, om kulsprung eller det, i ihjältrampad. Det, det, det är flera som, som vittnar om den ja. känslan. Um... Men återigen, som sagt, de här anklagelserna är så oerhört grova och tonläget är så oerhört högt under den, här, eh, under den här tiden. Men sen är det också många som jag pratat med som tänker sig att de ska vänta in ett, ett lite mer, mer sansat eh, tillfälle när de här värsta affekterna har lagt sig. Och Jag vet inte vad som hade hänt om Benny Fredriksson till exempel hade valt eller blivit övertalad att stanna kvar, att ta en time-out. Eh, om hur, hur strategisk, alltså vilket strategiskt misstag det egentligen var att, att avgå så snabbt som man gör. Eh, för det gör ju dels att, liksom att, att stämningarna lämnas kvar på den här liksom upprakta nivån eh, Och liksom aldrig riktigt får sitt sin nöjaktiga utlopp. Utan det är... Det blir ju lite som att han är skyldig. Ja, eller han vill ju skydda, det han, skälet till att han gör det, det är att han vill skydda verksamheten. Mm. Det är ju det han säger. Han säger att att, mm. äh, att det, teatern och kulturhuset kanske inte skulle klara liksom, äh, en längre period av en liknande äh, bevakning. Så därför så biter han ju på, så att säga, huvudet av skam. Där tror jag du har en ja. poäng, där för att det heter i andra sammanhang, i näringslivet till exempel, att det är bättre att med hota med att stanna kvar i en styrelse, styr ja, än med att hota med att avgå. För ja. stannar kvar så inser dina motståndare det här kommer inte gå så mm. lätt. Då skapar man också ett större tidsrum och då kan de som tvekar hinna samla ihop sitt mod och framträda och vittna för den andra mm. sidan. Mm. Så jag tror precis som du säger, att det där var ett avgörande misstag. och Hade han inte kommit från en annan miljö eller haft en annan utbildning, så hade han liksom stått kvar vid sitt svärd och tagit den där sidan. Mm. Det är möjligt Intressant, Gre ja. Ja, förlåt, men det är just det som var min nästa fråga nämligen. Hur stor roll spelar hans klass? In, in, ja, jag är I säga, jag är att säga inte alls, för jag tycker att Både i det här samtalet nu lite grann i början och i talet om kultur, man gör en för stor poäng av klassfrågan. Klasscirkulation har funnits sedan medeltiden i och med att feodalsamhället av skaffades på 1400-talet, senmedeltiden eller till slutet på 1300-talet, så har det förekommit klasscirkulation. Mängder med människor mm. i mängder med länder har uppnått framstående positioner trots att de kom från miljöer som varit fullständigt omöjliga. Men alltså, i det här avgörande nej, ögonblicket, nej, jag har jag tror... han nätverken, har han stöttningar? Det har, då, har han onken som han kan ringa som säger så här, sitt kvar i styrelsen? Det är ett annat förhållande som chefskap. Han var ju en och en, en, en inte typisk chef, därför att vanliga chefer tycker om man ska avancera, eller hur? Har man varit på Stadsteatern ska man gå till Dramaten, har man gått på Dramaten kan man bli någonting annat. Men det gjorde inte Benny. Stadshuset, Kulturhuset var hans stadshus, för att tala om borgmästare. Han var borgmästare i Kulturhuset, detta var hans rike. Han var en feodalhustru. Först alltså. Och då tar det så hårt, då finns det ingen strategi. Han liksom hade det, jag måste behålla absolut det här. Det är allt eller intet. Och själva verket i den moderna världen där det var så mycket opinionsbildningar och det här konsultarbetet som du nämnde, Då är tidsfaktorn mycket viktigare. Den som står ut med tiden och är beredd på att här kommer sju hårda år, alltså, sen kommer skördetiden igen klara sig. Men för honom var ju varje dag på Kulturhuset avgörande, oavsett om han var på teatern eller som kulturhuschef. Då är det väldigt mycket svårare. Men sen tror jag också, som du säger, att han kunde ju aldrig lämna Stadsteatern. Han kunde ju aldrig lämna Kulturhuset. Det var ju hans... Det var ju han. Han hade ju införlivat Stadsteatern i sig. Och, och, och grejen är att, jag, jag och samtidigt, så det här sker ju också i ett läge där han allmänt är lite ur balans. Han, har, han ska snart fylla 60, han, börjar bli, han vet att han kommer stå inför en, en betydande omorganisation inom kort. som han börjar känna en viss... Jobbigt. Ja, att han börjar känna sig lite färdig också. Och det har han ju signalerat flera gånger. Hur eh, länge har han suttit då? Då har han ju suttit sen, som chef ja. eh, på, på Stadsteatern och på Kulturhuset. Det är ju närmare 16 år. Ja. Så att det är en lång period. Att det finns eh, liksom en viss opinion inifrån huset att nu får det kanske räcka. Det är egentligen inte så konstigt efter så lång tid. Men så är det det ju just det där att människor har ju ryckt i Benny Fredriksson i alla, liksom under hela hans verksamhetsperiod. Eh, velat att han ska komma till Sveriges Radio som vd. Till exempel, Operan har varit och Malmö Operan har varit och Men det är ju som att han... Och han och liksom vid flera tillfällen, med Sveriges Radio, är det relativt nära att han blir det. Men i sista ögonblicket så är det ändå som att han tar det här klivet tillbaka till, den här, eh, till det här stället. Så det är som att det finns liksom alltså någon magnetisk kraft som hela tiden drar honom tillbaka till det här huset. Du, du skriver också i boken, och, och det undrar man ju också eftersom att du var ju teaterkritiker mm. ansvarig. Eller vad hade du för titel? på Dagens Nyheter? Är scenredaktör på, scenredaktör, på Dagens Nyheter. Precis, så Du ansvarar för kritiken. och då är du ju förstekritiker på tidningen. Och det föll sig så att du var bortrest precis mm. när det, så att säga, Metoo bröt ut i Sverige. Mm. eller startade. Men ändå, du kom hem någon gång. Och hur, hur har du tänkt kring det här? För Du, du skriver att du gick aldrig ut till hans Nej, försvar. Det gjorde jag inte. Vad berodde det på? Det berodde på, jag tror att en viktig förklaring, det finns många förklaringar och jag är faktiskt inte färdig med den frågan själv riktigt. Men en av många förklaringar det är just det där som jag pratade om tidigare, när man går tillbaka och tittar på, på händelseförloppet. Det går så oerhört, oerhört snabbt. Jag har precis påbörjat arbetet då med, med min förra bok. Och har åkt eh, till, till Florida för att vara där, vad det nu är, tio dagar eller någonting. För att reka lite grann. Och jag följer det här lite i ögonfrån, jag, jag minns mycket väl att de här första pushnotiserna om Aftonbladets granskning. Eh, och sedan att han avgår då så snabbt. Så jag tänker nog faktiskt inte så mycket mer på det, hemskt nog. När jag, när jag är tillbaka. Ja, han, Utan, avgår och så han avgår liksom och sen så vet man att ja, och mm. nu ska den här utredningen dra igång. Det finns kanske inte så himla mycket mer att säga. Mm. Men är det någonting jag ångrar där så är det att, man, att jag inte viktade det. det alltså så här, att Benny Fredriksson blev så synonym med de tre senaste dagarnas bevakning. Eller den senaste veckans bevakning då, när jag återvände från Florida. Um, att så få av de här kommentarerna, nästan ingen, faktiskt också tar in hela va, de här närmare två decennierna utav en oerhört intressant utveckling som teatern har befunnit sig i. Med stora konstnärliga och kommersiella framgångar. Med eh, nya scener i Skärholmen, med nya scener i Vällingby, med återupptagande av någonting som teatern Det finns så oerhört mycket som händer under de här åren. Och att, han, och att ingen skriver det. Att ingen liksom... Men det är för att man tänker så, att han har eventuellt... Precis, men, men ja. människor är rädda, men det finns också... Men det som är olyckligt är ju också att Aftonbladets publicering, som de kallar granskning, men som visar sig vara väldigt löst underbyggd och, och massa hoptrocklade anklagelser från de här eh, hopskramlade Eh, ja, anekdoter och annat då som de här eh, personerna på Stadsteatern har, har samlat ihop eh, och skickat till Aftonbladet. Men det olyckliga blir ju, alltså även i din tidning, dåvarande tidning, mm. Dagens Nyheter, så är det ju en kronikör som skriver mm. och plockar upp, okritiskt, Aftonbladets mm. uppgifter och säger ja han har tvingat en skådespelerska att göra abort för att få en roll och sådär. Så det, den här, det blir en slags desinformation nästan. Det blir så en, jag en rundgång, se, blir ja, en rundgång mm. av, av information, det blir det ju naturligtvis. Men det som framförallt gör mig lite... Eh, lit, som jag tycker är lite otäckt idag, eh, när, jag, när jag tittar tillbaka på det här, så är det just att läsa den här artikeln och se läsa de här anklagelserna. Och att ingen, ingen reagerar på så här, det, det, finns flera, det finns flera mycket bestickande liksom, eh, redogörelser i den här artikeln. Men, men det finns, alltså så här, att ingen reagerar på att det, det är uttalat att somliga, somliga av de här händelserna rör sig om andrahandsuppgifter som, som vidarebefordras av en person som inte har arbetat på teatern på 13 år. Den enda då namngivna i den här artikeln. Att en av uppgifterna är att en skådespelare får en för liten roll i en föreställning, när hon är van vid att spela större roller och erbjuder sig att ta tjänstledigt istället men inte får det. Att det är en uppgift om att Benny Fredriksson, och det står då, alltså under sin tid på scenskolan skulle ha tvingat någon att repetera naken. Om vi pratar om senskolan, senskolan och när, när han går där, då är det mm. över 30 år, alltså, mm. det är 40 år tillbaka i tiden. Mm. Om det är det som jag tror att det då rör sig om, Eh, nämligen en händelse som inträffar när han regisserar som färdig regissör. Alltså regisserar en elevproduktion på scenskolan. Så är detta tidigt 90-tal. Oavsett vilket var har det fortfarande ingen bäring för hans tid som chef på Stadsteatern. Och det är fullt utav eh, den här typen av anklagelser. Och att ingen reagerar på det. Det tycker jag är jättespännande. Att ingen skriver ”det här låter väldigt grunt”. Varför gör ingen det, Torbjörn Elenski? Ja, det vet jag inte riktigt men jag undrar om det går att ställa det här i relation till det som var kring källaren, Jean-Claude Arnaud. Hur ligger de i tiden? För där alltså, var Svenska, ja, ja, Svenska akademin koppling och... till Jean-Claude hans ja, Matti... kladdande och Matti... övergrepp och sånt där. Ja. Ju... Matilda Vos Gustavssons reportage kom ju tidigare. Ja. Eh, så. Men bildade mönster för det här på något sätt? kan man Nej, men tänka jag, sig. Jag, jag skulle säga att jag menar, den här strukturen i artikeln i Aftonbladet, mm. det är klart att Aftonbladet hoppas på att få en liknande fisk. En femtaggare? Ja, nej, men så är det ju. Det är alldeles uppenbart. Men vad man gör här är ju snarare att man lånar strukturen ifrån tystnad tagning-uppropet, med skillnaden att man nu pekar ut en enskild person, inte mm. en struktur. Det är det obehagliga med den här publiceringen, bland det annat. Säger, det säger ju också något speciellt, tror om kultur. Alltså, att det finns ett dilemma mellan den kommenterande kulturjournalistiken och det vi haft tidigare, som att bli recenserande. När den blir nyhetsbevakande, det vet jag verkligen själv av egen erfarenhet, så gör ju kulturjournalister som inte har vana att göra faktakollande uttalanden, de klipper till direkt, som om det vore en kommentar till en föreställning. Man recenserar alltså chefen istället för att recensera föreställningen. och Det är två olika genrer. Alltså, att kulturjournalistik har länge varit väldigt dålig på att skilja de två sakerna. Går man in över fältet, som du gör i din bok, och kollar, då har du ju kollat alla fakta. Då måste man tillgripa vanliga journalistiska medel. Är det så att man deltar i en sån här diskussion om något annat, om en föreställning, eller har man verkligen tolkat Shakespeare rätt i det här fallet på Dramaten eller sånt. Då är det mycket vidare. Man behöver inte gå tillbaka och läsa om alla kommentarer om Shakespeare eller något sånt där. Och, jag tyckte att, och Det där är egentligen intressantare, för det, det har ju fortsatt. Det är ju inte så att man lärt sig så himla mycket journalistiskt, tycker jag av metoo-rörelsen och fallet med Benny Fredriksson. Utan Man ser det som en enskild grej, men jag tycker fortfarande ganska ofta man kan se den här blandningen. I amerikansk press hade man ju krönikor, och då skulle de stå för det personliga. och Det andra skulle kunna vara någonting annat, alltså om, om en gestalt till exempel, eller en kulturpersonlighet. Men i Sverige blandar vi ihop det och det är inte speciellt lyckat. Alltså. Jag håller med verkligen om det. Mm. Jag, tycker, jag kan ju Israel-Palestina-frågan en smula. Och och jag tycker att man kan se det även där. Det är enormt mycket desinformation som plockas upp och just e ekar så där mellan olika... Om, om det har gått ut på TT som har hämtat det från AFP eller något sånt så är det värsta rundgången. Och det spelar ingen roll att det kan vara någonting som är dementerat eller inte stämmer. utan Det här liksom går från krönika till krönika, och ofta just kulturskribenter tycker gärna till på, på rätt så lösa boliner, personer som kanske inte är fullt så insatta. Just det, man talar med Bourdieu om det kulturella kapitalet, så är det ju så att det kulturella kapitalet, någon har med, inom ett område, område forskning om Jalmar Bergman på sin tid, där det var kärnkraftsdebatten i Sverige, växlas då in i någonting annat. Att den personen börjar skriva liksom om hur kärnkraftssystem fungerar, mm. uppenbarligen utan att ha tagit grundkursen. Och det är det, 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 det lite hit... störande att läsa kultursidor. Ja, Ofta, i, I vissa fall, ja. <laughs> Och, och, och omvänt också, om alltså man går på någonting, en politikerdebatt om kulturpolitik så kan man tänka efter, vad är det här? Har de inte läst på någonting innan de tycker alltså? Men jag tror, jag tror att eventuellt att det kan gå snabbt ibland. Eh, sedan så får man också komma ihåg att DN friades eh, för den här kommentaren därför att man måste ändå gjorde, alltså PO, eller eh, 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 poon, dåvarande PON, och att man gjorde bedömningen att man måste kunna lita på uppgifter som... Som, som Aftonbladet som, som, publicerade. Som, som, det misstaget men, gör vi aldrig om. Nej, nej, men jag, jag tror kanske inte man skulle göra det misstaget på det sättet nej. och kanske inte liksom låna de här formuleringarna, så grova formuleringar som man gjorde. Men sen inte kort, inte långt efteråt, det vill säga något år senare, något drygt år senare, så drog ju Alltså bevakningen mot Erik Stubø igång på Dramaten. Mm. Också metoo? Uh, ja, I det var, men det hade ju då till en början inte överhuvudtaget med, med Erik Stubø att göra. Utan en, det var ju en, en äldre eh, händelse där en, en skådespelare hade misshandlat sin dåvarande flickvän. Josefin Nilsson då. Och sen så yes. kom ju den här dokumentären och då drog ah. ju sociala medier igång det här ganska mycket. Och det i sin tur gav upphov till, till en, en ganska ho, en, en granskning av Dramaten och, och ett frågesättande av Erik Stubö De anklagelserna, och jag vill mena att, att det såg annorlunda ut än vad det hade gjort mot Benny Fredriksson. Ja. Att jag tror att medierna var mycket, mycket försiktigare under den perioden. och Där fanns framförallt motröster. Det fanns en motröst i Expressen, med Gunilla Brodrej som var väldigt kritisk, mot, delvis mot mig men också mot, mot eh, min dåvarande chef Björn Vimans kommentarer kring Dramaten. Där fanns ändå någon form av pluralism. Men det blev ju ändå ett offer. Stubö tvingades ju gå för ett beslut hans föregångare egentligen hade fattat. Oh, vilket, vilket man kan tycka är lite orättvist. Fast det var ju inte bara det. utan Det hade ju hänt grejer under ja. Stubös chefskap också. Så men jag tror inte, liksom jag inte. tror inte att han hade fått gott utan, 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 utan debatten med Fredriksson. Tror jag. Ja, nej, det, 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 det är sannolikt att det inte är så. Torbjörn Ja, Jag tycker att det är spännande också, inte minst apropå Dramaten, och vissa andra sammanhang också. att Det finns ju de här som fälls, de här som utpekas. men Det finns ju också folk som klarar sig alltid. Och ja. som man också känner till om man är liksom inne i kulturkretsarna. Men de blir aldrig fällda. Och det, den tycker jag är intressant. Varför är det vissa fridlösta? För att de är mm. födda i överklassen? Nej, jag tror inte det är det heller. Utan det är någonting annat. Fast, och, men sen, och då för att ytterligare komplicera det hela. Men det här är ett helt eget program mm. eller en bok. Eller jag vet inte vad det är för någonting. Det finns jättespännande nätverk, maktförhållanden, positioner av olika slag i kulturvärlden, i litteraturen, i teatern, musiken och så vidare. Som allmänheten egentligen inte har någon som helst överblick över, men som är fruktansvärt viktiga och som också är liksom på något sätt kopplade, kanske inte så mycket till Kulturhuset men absolut till källaren och akademin. Och det har ännu inte blivit ordentligt genomlyst. Och kommer kanske inte heller att bli det. Svenska Akademin. det blir ett eget avsnitt i den här podden. Jag tänker att vi, vi nöjer oss här. Och, och återigen, läs Johan Heltons bok om Benny Fredriksson. Den är, den är oerhört upplysande och intressant. Det är både en kombination av biografi och mediekritik. Mm. Kan man säga. Det skulle kunna bli en väldigt bra film också. faktiskt. Ja, det är sant. Vi kastar oss till ett helt annat ämne. På flera håll har aktivister hällt soppa eller färg på världsberömda konstverk som Mona Lisa och annat. Det har också förekommit i Sverige. Vid Vasaloppet så var det klimataktivister som störtade in och försökte störa loppet. Greta och hennes kompisar har barrikaderat sig bara här om veckan framför riksdagen. Så eh, klimataktivismen har snäppat upp och blivit mer spektakulär kanske man kan säga, den senaste tiden. Och då är min fråga till er, vinner klimatrörelsen på de här aktionerna av det som man kallar för civil olydnad? Eller blir folk bara förbannade? De vinner absolut inte på det. Och det är absolut inte riktig civil olydnad. för Civil olydnad är att gå, gå emot någonstans så att säga, där det betyder någonting. Det skulle vara att stoppa, ja, stoppa trafiken, civil olydnad, mer än på allvar i så fall. Men det är också väldigt farligt. Men det här att ge sig på konstverk, det tror jag bara polariserar och får folk att tänka sig att ja, men Klimatrörelsen, det är bara vänstertokar som vill förstöra klassisk fin konst och sånt där. Jag tycker det är helt en Varför åter går man på, på just kulturen? Det har ett symbolvärde, därför är kulturen viktig. Jag tror alltså att sån här politisk aktivism, blir är verkligen en gam gammal fråga, men jag tror att är det ett okänt ämne så vinner man på det. Den första som liksom stoppar motorvägen och säger att det läcker ut radioaktivt material från våra elledningar. Ja, det har vi inte hört talas om. Där gör vi du det? Någonting. Räcker radioaktivt material? Absolut, det har jag sett på TikTok. Oh, <laughs> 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 de, alltså, det är en välkänd fråga som det du frågade om. Då tror jag bara att folk blir irriterade, för att det här vet jag redan. Alltså. Så jag tror det har med det att göra. Så signalpolitik måste man ju signalera någonting nytt. Om man bara upprepar sig så är det inte speciellt intressant och ingen blir glad över det. Det känns som egotrippar för de som gör det. Nej men symbolvärde, ja. absolut. Det uppmärksammar, tanken är, gissar jag är ju att man uppmärksammar vad, vi, vad som håller på att gå förlorat. Allt det här, alla våra skatter, allt det här liksom fantastiska som människan är och som människan kan kreera, det håller på att gå förlorat för våra ögon. Med det sagt, så har jag själv skrivit om detta och är väldigt kritisk mot, mot förfarandet. Dels för att jag tycker det är vårdslöst, därför att man riskerar, oavsett hur skyddade de här tavlorna ändå är, så kan du aldrig garantera att de inte skadas eller att de inte inte påverkas av det. Och det finns en, en, en lite mer sakral sida i mig också som, som just konstigt heligt för mig. Jag, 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 jag tycker oerhört illa om det. Men effektivt har det ju onekligen varit, det har, och jag tror också att syftet är väl delvis också att polarisera. Uh, men... Vad är poängen med att polarisera i den frågan? Det verkar... Därför att man skruvar upp volymen helt enkelt. Ja, fast då förlorar det liksom... man ju också halva... Man förlorar, men vinner du tillräckligt många liksom, så spelar inte det någon roll. Men jag, jag, är också, jag, jag håller helt med om, om, om det här att det också rör sig om... Det, det håller på att bli förvandlas till en aktivistisk kliché. Liksom. Nästa gång så kommer vi kanske helt enkelt inte bry oss och det vore oerhört, eh, till oerhört skada för både målningar och, och så. Men är det lite ett uttryck för att man faktiskt angriper liksom västerlandet på något sätt. För, för den är ju ofta, i alla fall Gretas rörelse, den är ju väldigt antikapitalistisk. Men det där är en intressant fråga, ja, tycker jag, som jag kan, alltså är också det... är värd ett eget program. Att vilka värden använder man, vilka politiska medel? Lägger man en proposition i riksdagen om man ska få hemmansägare ska få avdrag för sitt vedlager eller inte? Tydlig, klar fråga. Hotar inte allmänheten, mm. inget symbolvärde. Kastar man färg på en berömd målning som alla känner till och som är skyddad. Kanske inte så stor skada på målningen heller, men helt meningslöst. Och då tror jag att det måste vara något underliggande. Så svar på din fråga är egentligen att det är ett slags tecken på att man inte är oss på som fransmännen säger. Tillvaron skaver alltså, offentligheten skaver. Och en del av protesterna, tror jag man struntar i våtmarken eller inte. Det är en protest mot den kultur vi lever i, mot västerlandet. Och det där är ju rätt intressant, för om det är på det sättet så borde man justera den politiska apparaten på något sätt så att det, frågorna kommer upp eller att det finns en annan politisk diskussion som är mer filosofisk eller någonting sånt där. Ja, lycka till med det. <här> Tack! <här> <här> eller behöver det. Ja, eh, kanske är det så att de här klimataktivisterna egentligen borde ta sig in i medelklassens kök. Och... Men i sina egna kök då, och kasta <här> ja, ja. i sina egna, <här> <kök>. <här> sina egna kök! Och göra sönder sina heller. <här> Ja, men precis. Kasta soppa. Därför att, därför att enligt en alldeles färsk intervju i magasinet Fokus med Alfred Skogberg, som är en av grunderna till renoveringsraseriet. Vet ni vad det är? Ja det är en kampanj som, som värnar kulturhistoriska värden och tycker att vi renoverar alldeles för mycket, just för att det är också Dels blir väldigt dålig kvalitet med nya material, men också för att det är klimatovänligt. Och Alfred säger så här... Det är fult. Ja, det är allting. Alfred säger så här, eh, det är mycket värre att renovera sitt kök än att, än att flyga till exempel. Det behövs mer renoveringsskam. Och då undrar jag, så här, tror ni att det överhuvudtaget någonsin är möjligt att få den västerländska eller svenska medelklassen att sluta renovera sina kök? Nej, det tror jag verkligen Nej. inte. Faktiskt inte. Det kommer inte hända? eller? Nej, det, det, det har jag mycket svårt att se framför mig. De kommer aldrig att värdera gamla, fina, välsnickrade kök. Men okej, de är redan utrivna så det kanske inte finns någonting att värdera. Det är lika bra att fortsätta. Mm. Östermalm är fruktansvärt, eller ja, vad säger ja. du Mikael? Hur många Östermalmskök har du varit inne? Jag tycker när man <laughs> ser i? <annon> <laughs> jag ser dem bara i annonserna och där är de... Det ser ut som sådana här... Va vad heter de där ah. rummen där man, inte krematorier, men där man... Obdicera. opererar på ja Ja. Alltså, många sådana har jag inte sett, men å <laughs> andra sidan har jag ju varit hos en del väldigt berömda kockar och sett deras bord. Och de, där brukar man ju säga att kök ska det vara lika rent som på en operationssal. Så man är väldigt noggrann. Med det. Så jag har, jag har ingenting emot det. Men svaret på din fråga är ju egentligen att eftersom vi lever i en period med självförverkligande. Alltså vi har en jaguppfattning. Jag har ett dolt genialt jag. Egentligen skulle jag kunna vara lika bra som den och den. Men det är bara av någon slump. Så att tyvärr inte blivit det. Och då gör man ett kök istället. Och då gör man ja! Och så länge den drivkraften finns kvar så kommer köksrenoveringar pågå för alltid. Alltså det har ingen betydelse hur mycket man skriver. Men kan man inte styra om förverkliga det till något eller? annat då? De kan göra det mera oskyldigt. De kan göra vad som helst. Bara, bara det här värde. Men det måste synas och det måste bli kvar ett tag. Det får inte vara något FMR. Självförverkligande by proxy helt enkelt. <laughs> Säg mig vilket kök du har. Jaha, okej. Okay. Renoveringsskam kommer inte att flyga då enligt er. Men... Nej, jag vet, skam överhuvudtaget är fel vägen. Du är mot skam? Jag är emot skam. För skuld. Ja. Jag tycker både skam och skuld är bra, för känner man skam och skuld så ger det en sån energiladdning som man kan omsätta i något annat. Till exempel ja. angripa köket. <laughs> <laughs> ja, nej men, äh, det här med livsstil då. Äh, det är ju någonting som kultursidorna har börjat skriva mer och mer om. Det finns ju en debatt, eller en diskussion åtminstone, både mellan skål och vägg men också lite ute i, i, i medierna som handlar om att kultursidorna har utvecklats i en riktning där man i allt högre grad tar upp livsstilsfrågor. Till exempel, jag har inte legat på hundra dagar. Eller jag, jag har fått en hemsk sjukdom. eller Jag kan inte få barn. eller Jag har fått barn, men vill inte ha dem. Alltså Mycket sådana här artiklar som ofta var på det som kallas för idagsidan i svenskan. Alltså, ja, psyk psykologi och sådär. Och även så har det varit en debatt senaste veckan om att Expressen har börjat låta sina kulturskribenter recensera krogar och så. Det är ju också livsstil egentligen. Mm. Och där sa ju kulturchefen Victor Malm att det är ju det här som medelklassen är intresserade av. Det är matkultur. Mm. Va, va, vad säger kulturchefen i Göteborg? Nej, jag skulle säga att Viktor Malm har delvis rätt i det. Att det är vad, vad människor är intresserade av. Vad gäller det här med livsstil, jag är inte alltid så säker på om det är så. Jag skulle inte säga att vi har jättemycket till exempel livsstilsjournalistik. Utan att vi står ganska starka i i både liksom vad, vad gäller det här traditionella eh, kritikmaterialet, som, som eh, andra mer essäistiska inslag och så vidare. Men sen är det ju samtidigt, det här är en lång process som har på, pågått. Du verkar ha en lite konservativ ådra, det kanske ja, är därför? Ja, jag, ja, ja, jag, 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 jag har en konservativ ådra, det har jag tveklöst. Men det är ju också en utveckling som har pågått under så lång tid. Så Jag, jag, jag kan tycka att det är lite nyvaket att diskutera det nu. Sen så har vi i en del ögon, det förfärliga eh, vad ska man säga, klickeriet, att vi helt enkelt vet vad människor vill läsa, vi vet hur länge människor vill läsa. Och det är klart att det är delvis också på en dagstidning urvalet. Sen har det utvecklats någonting som möjligen hänger ihop med det där, där kulturjournalister, kritiker och vad de nu är för någonting, eh, sen man införde bild by Lines så har det bara gått ut för. Som ja, blir desto bara, men de blir ju desto bara större och större. Tidigare var jag det inte har en jättestor byline. Ja, det, Hela, hel ja. byline. Jag säger inte att du är ofelbar alla, alla är med på det här. Jag har säkert också haft en någon bildbyline någonstans. Oh my, jag kommer inte ihåg riktigt. Den, den här diskussionen hade man ju på 90-talet om ja. att man inte skulle ha bylines. Men den här, alltså det händer någonting när skribenterna då blir, som det hette också redan då, tror jag, sina egna varumärken. De marknadsförs som personligheter, de är liksom nästan typecastade i förhållande till vad de får skriva om. De har stora bylines, som sagt, och de utvecklades de då, mer och mer, sina egna privata liv i olika krönikor och sånt där. Liksom. Ja, det, det är det, det är... folk gillar att läsa, det är det som klickas. Ja, okay. fast då kan man ju undra varför ska just kultursidan vara den som skriver precis det som folk gillar att läsa? finanssidor och sportsidor skriver för de som är intresserade av de här ämnena. Varför, Varför har inte finanssidor var... lite var... mer jagreportage? Ja, hur? skulle de kunna ha. Fast det skulle jag säga att vi gör. Men sen samtidigt så jag menar, det, det är det ju liksom svårt att bortse ifrån mediekrisen som fäller sin skugga över detta. tidningar har. Och det gäller framförallt mindre tidningar kämpar som fan för sin överlevnad också. Mm. E, så att, Och jag menar personligen säger jag också, utöver, det, det är klart också av åsikten att en tidning också ska nå ut brett. Sen finns det naturligtvis olika grader av, av, av in, vad ska man säga? bibehållen integritet i detta. Men, men det, är, ja, det är en balansgång. Det är det. Hur stor byline har du? Jag har en ganska stor byline. <laughs> Medium, medium, halvfigur, söndagskrönikor, helfigur, eller? helfigur, eller ja. eh, helfigur ja. ner till knäna ungefär. Mikael till. Nej, men det har någonting att göra med, med alltså slutet på upplysningstiden tror jag. Därför att Uppgiftstiden klassificerar alla olika saker. De som Diderot och andra gillade att skriva uppslagsböcker och sånt. Jag minns att Lars Forssell, när man slog ihop nöjesidan och kultursidan på DN, så var han först för det hela därför att han var intresserad av film och tyckte att det skulle kunna vara bra att man skrev om det på samma sätt som om litteratur. Men efter några år blev han djupt besviken på det hela. Själv är jag inte alls emot det här därför att jag är elev av Roland Barthes. Jag tror att poängen med kultur är att den liksom rör sig i det allmännas Undermedvetna. Absolut. Och skriver man en bra text om köksinredning, eller vad tusan mm. som helst som inte har med kultur att göra, då är det okej. Okay. Andra gången kan, Och det kan vara intressant, en bra text om köksinredning är bättre än en dålig, dikter, en dålig text om Rimbaud. Och så är det en annan sak att man ibland kan bli galen på denna etnografiska hållning mm. till kultur. Speciellt när det blir kulturpolitik, för kulturpolitik ska skilja på det hela. Men informationsströmmen ska inte skilja på det. det, är där, det Roland Bart och Marshall McLuhan och en handfull andra, kunde ju skriva jätteintressant om reklamtexter, om restaurang, om modets förändringar. Det finns flera sådana skribenter som är jättebra. Men det är svårt. Och, men, och då kan man ju säga att idag lever vi på en slags medeltida marknad. Alltså allt är som ett medeltida torg. Där stod geniala skådespelare, jättebra musiker. Men också folk som sålde dåliga grönsaker eller drog dåliga vitsar. Eller, hög huvud urine folk. eller, eller urinerade, hög eller höll huvudet av, av folk. folk. Alltså det är där vi befinner oss nu, i den sortens offentlighet. Och därför ska man vara det är bara accepterat tror jag. Alltså. Johan Hilton. Nej, men jag tycker ganska bra på det Jag också. Och sedan så, så tror jag också att den här myten om att det funnits en guldålder. Det är klart att menar, det finns bättre och sämre epoker i svensk kulturjournalistik. Men det har alltid publicerats dåliga texter. Absolut. Eh, men om man så. tittar till, till mängden så fanns det en guldålder från 80 till 90-tal skulle jag säga. Mm. Då är det riktigt långa, riktigt bra artiklar. I, bo, I alla fall de båda DN och Svenskan. Mm. Alltså var inte 80-talet på DNs kultursida väldigt postmodernistiskt? Det var flera ja, som fast... skrev helt obegripligt. Ja, fast det, var inte, det var inte bara det. det var en, en, även liksom, om man nämner, jag har fortfarande artiklar utklippta hemma ja. av uh, Torsten Ekbom och Anders Det visar så. Att, du, att du är mycket mer varmhjärtad och generös person än man skulle kunna tro. <laughs> <laughs> men, men, mitt minne av 80-talets kultursidor är nog att det är väldigt många självförälskade postmodernister som höjade där. Och för mig får de gärna flytta till Skansen. <laughs> <laughs> Mikael, du läser väl mest utländsk press? Ja, jag läser nästan bara utländsk press. Le Monde och La Republica och hur kommer det sig? Därför att jag frilansar och behöver det i mitt yrke. Där kan jag stå intressanta idéer som jag inte hittat på ja. svenska kultursidor. Ja, jag gör också det kan jag säga. Men också för att jag vill veta vad som händer i världen. Ja, jag är mindre nyfiken, jag är mer in intresserad på att få upp näring för att gå på de där lyxkrogarna. Eller möjligen köpa ett <laughs> nytt köp. skriva krogrecensioner, då får man ju gå gratis. Utmärkt idé, jag börjar ja. omedelbart imorgon. Mm. Vi ska, vi ska snart runda av, men jag måste fråga Mikael Tim. hur mycket tafsade Ingmar Bergman på? Han hade ju relationer med flera av sina skådespelerskor och sådär. Skulle han ha blivit metooad tror du idag? Nej, det tror jag inte han skulle ha Nej. blivit. Eh, av, den, av den anledningen att där handlade det ju om förälskelse och ömsesidighet och sånt där. Och också därför att han var lite smart, han var ju väldigt bra på att läsa av personer. Och det finns ju Gunnar Lindblom berättade ju allt hon inte hade varit ihop med Ingmar Bergman. Och det hade liksom bara varit att... ja, Det hade han bara förstått på ögonkast. Han man, hade, hade <laughs> så, Aha, så, man att, inte gränslös på det sättet? Nej, just det. Skulle, nej, ja. precis. Och mm. dessutom... alltså Jag har ju själv regisserat en hel del. Jag måste säga att måste har aldrig känt som längtan efter kärlek som jag har regisserat till alla skådespelerskor, unga eller gamla. Men också längtan efter vänskap med mina skådespelare. Därför att under de, perioderna man repeterar, så visar människorna sitt absolut bästa av varandra. Jag har aldrig varit så uppmärksam på människor som jag har regisserat. Jag har aldrig varit så vänlig mot de som varit så svaga. Jag har aldrig varit så välformulerad när det gäller att styra de som tar koll på andra. Och när, för, när det är klart, så försvinner ju alla mina goda egenskaper och tyvärr också alla de goda egenskaper hos de andra som jag nyss ville umgås med resten av livet. med. Så det är någonting Som Shakespeare skriver om det här, Alltså att förälskelsen i teater. Erland som brukade säga att det är ett magiskt hus, man blir bättre när man går in på en teaterscen och börjar arbeta. Med ja, det tror jag är helt riktigt. Alltså. Så jag förstår det där. Det där är ju inget klyftigt inlägg i metoo-debatten, men det finns någonting. Det finns en slags Sensualism och en tankens förälskelse och en slags energiladdning i teaterarbetet som slår allt annat. Mm. Så jag förstår de där som blir förälskade i sina mm. medarbetare. Och kladdar på dem. Torbjörn Ullensky, vill du säga något? Nej, du, ser, nej. du ser bekymrad du. Nej, jag är inte bekymrad. Nej. Jag bara har bara tagit av glas för att på mig dem. <laughs> Ja, eh, tack kära ni för att ni kom hit. Johan Hilton, du ska med tåg ner till Göteborg. Det ska jag, tillbaka till mitt fögderi. Eller vad ja, man säga. Mm. ja, de har saknat dig säkert. Torbjörn Ullensky, tack för att du kom hit. Och Mikael Tim, tack du med. Och tack kära lyssnare för att ni har stått ut med oss den här dryga timmen. Om ni brukar lyssna på Fokuspodden och gillar den, så tipsa gärna om oss till era kollegor och vänner. Och ge oss gärna höga betyg i din poddapp för då blir fler sugna på att lyssna på oss. Och det blir vi glada för. Och vill ni inte det, så kan ni istället gå in på fokus.se prenumerera och botanisera bland erbjudandena. På fredag med vecka vecka kan ni lyssna på Fokus politiska kortpodd 23 minuter med Johanna Kelius och Cecilia Garme. Jag heter Nina Solomin och jag önskar er en riktigt härlig och glad påsk. Vi hörs igen om två veckor.